Jag ska ta om några få av de saker som jag sa tidigare, för att jag tror att inte alla fick tillfälle att höra. Jag höll på att tala om hur Sloveniens ambassadör i Japan har bett om ursäkt för att hon skrev på ACTA-avtalet. Okej, nej, vi har... Jag vill nämna att Polen har backat när det gäller påskrivandet om ACTA. Tidigare i veckan så sa polska regeringen att ja, men vi måste skriva på det här. Det är redan framförhandlat. Men protester i Polen har gett resultat. Precis som protester i Sverige kan ge resultat. EU-kommissionen har ägnat sig åt påtryckningar och fulspel i en omfattning som aldrig tidigare har förekommit. Och det har aldrig hänt tidigare, vad jag vet, att en rapportör har avgått under sådana omständigheter. Så vi är inte ensamma om att protestera mot det här avtalet. Vi har akademiska institutioner, Fraunhofer-institutet bland annat, som säger att det här avtalet, det strider mot Europakonventionen. Vi kan utkräva ansvar av dem. Men om vi inte bara ska stå här idag och klaga på politikerna, så är frågan, vad kan vi göra? Jag tror personligen att politiker många gånger agerar efter minsta motståndets lag. De gör det som är lättast. Så vad vi kan göra är att göra det jävligt besvärligt för dem, helt enkelt. Ja! Kanske inte inser när man står i den här engagerade skaran är att de allra flesta människor har inte en susning om vad ACTA är eller vad ACTA innebär. Och det är ett problem, därför att vi är inte så himla många. Så om vi ska vara lite kreativa och lite produktiva, så skulle jag vilja att alla ni som har tagit er tid att komma hit idag, när ni går hem, funderar på fem vänner och familjemedlemmar som inte är intresserade av politik, som inte är intresserade av internet. Ring upp dem. Förklara vad ACTA är. Förklara vad ACTA kommer att innebära för internet, för informationsfrihet och för demokratin. Och be dem ta kontakt med sina politiker. Om var och en av er kan få fem pers och höra av sig till sin riksdagsledamot eller sin Europaparlamentariker och gnälla hjärnet. Tala om att vi har ögonen på er. Vi ser vad det är som händer och vi gillar inte vad det är vi ser. Så kan vi faktiskt fortfarande få stopp på det här jäkla galna tåget som skenar rakt emot oss alla. Ja! Ja! Mina barn kommer titta på mig och bara sådär som man tittar på gamla människor som pratar om swingkattar och sånt idag. Liksom. Det kommer vara, nej, det är det nu vi kommer få igen. Stäng in honom. Men, alltså internet är fullt av folk som skriver fanfiction där Harry Potter ligger med lite vem som helst. Det säljs penistabletter på rullande band. Det finns nigerianska prinsar som vill ge pengar. Det finns tusentals recept på remoulad som man kan aldrig få reda på om man faktiskt ska ha i gurkmeja eller inte. Det är ett jävla skit. Det finns folk som är övertygade om att de kan framhålla eldklot bara de övar tillräckligt länge. Folk som är övertygade om att de är vargar egentligen och så vidare och så vidare. Folk som tycker att Charlie Sheen är rolig på riktigt. Det här är alltså människor som, det kända talet kom de efter furriesarna. Men jag stod inte upp för jag var inte en furry. Sen kom de efter bronies. Jag stod inte upp för jag var ingen brony. Sen kom de efter dem som klippte ihop anime video med Linkin Park musik och gjorde musikvideos på YouTube. Men jag sa inte ifrån, för jag var inte en sån som klippte ihop Linkin Park och anime klipp. Men sen kom de efter mig och det fanns ingen kvar att stå upp för mig. Nej, internet. Det är inte vackert. Men därför är det det. Och något att slåss för. Ja! Så löser allting. Vi kommer även ha
håll lite rider, polis bakom oss. Det är inget oroligt för det var stilla vi alla håller oss tajta så att det inte blir några trafikosäkerheter här. Så, ja, banderoller fram dit och ställer bakom dem, tackar. Ja, tack för mig. En liten stund med någonting som har med temat att göra. Varsågod. Det har varit all möjlig olika jobbiga problem. Jag håller den för nära kanske. Vad gör jag för fel? Backa lite. Jag har inte mig själv ens. Vi ska försöka. Jag snodde biten från Game och Lil Wayne, men inte för att tjäna massa pengar på dig själv. Det jag vill säga något innan det blir kriminellt, för om makta går igenom ser du aldrig mig igen. Gratulerar, FRA fyller snart 4 år, säger jag, må han leva. Hur många lagar ska de kväva oss med? Hur många lagar ska det krävas för att folk ska se att de vill inte se oss fria, inte se oss skriva, inte se oss tänka fritt, än de vill se oss lida. Inget fritt internet, ingen fri kommunikation, inga fria samtal, och det finns inga terrorhot. Va? Det är dig de är rädd för. Och köper du verkligen deras argument om rent mjöl? De vill leka gud och du ska be en bön, men jag tänker ge dem fingret tills den dag jag ser mig, tills den dag de ser mig död i deras övervakningskamera. Förlåt, säkerhetskameran är obemoderata. Så de vill att jag ska akta på mig, säg. De vill att jag ska akta på mig, säg. De vill att jag ska akta på mig, säg. Fuck you, jag tänker inte akta på mig. De vill att jag ska akta på mig. De vill att jag ska akta på mig. De vill att jag ska akta på mig, säg. Fuck you, jag tänker inte akta på mig. Det var helt roligt att köra den på bit också, men det kommer vara en till demonstration den 25, eller va? Ja! Den 25, då fick vi fixa så det blir bättre ljud och mer musik, så kommer ni komma då också eller? Ja! Kommer ni också eller? Ja! Alltså sagt, det finns inget mer, jag kan köra en till låt om ni vill, men det räcker att alla de är. Men ni får gärna vara med och klappa om ni vill så blir det lite mer action. Den går kanske...
Ah, gå så här. Alla som inte tankar i upphåsten som inte lika höll inte rummen frukosten. Nu vet du vad varenda barn i landet är en bråsträng. Där inför sitter där och tänker ner en porrfilm. Är det så konstigt, stackars Filippa? Slag under bältet precis som din frät. Har livet privatliv, får du tala att jag skämtar om ditt fönster. Den läcker stasig. Alla som inte tankar i upphåsten. Alla som inte tankar i upphåsten. Alla som inte tankar i upphåsten. Hitta mig skiten i det där refräng. Alla som inte tankar i upphåsten. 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 Hitta mig skiten i på Pirate Bay. Alla som inte tankar i upphåsten. Till och med vår kompis dessa luktar bränt. Och jag ger dig mitt ord. Och jag bär inte skiva och käka seker med lok. Felix Langren jämför det med hustru Misshandel. Vad fan? Hoppas att det gör så gott du kan. Du vill inte lämna stället som en upphåsman. Hoppas att det gör så gott du kan. Du vill inte lämna stället lika dum som han. Fortsätt, är ni med? Är ni med? Är ni med? Fast idag känner jag att mitt namn är Morgan, precis som en låtsaskompis är. Jag tycker det känns som Akta vill vara en låtsaskompis. Skillnaden är att jag är en bra låtsaskompis, Akta är en motherfucker dålig låtsaskompis. Så försök inte vara hans Alfons vad han gör. Men idag känner jag att jag är här precis som, jag är bara en vanlig jävla snubbe liksom. Jag är inte artist här, jag är bara här för att jag ville komma hit och visa att jag ställer upp för en jävligt bra sak liksom. Vi tänker inte låta Akta ta över vårt internet så som en totalitär makt tar över en stat. Internet är vårat, om internet är folkens liksom. Det är som att de ska ta över ett helt jävla land. Vi tänkte låta dem göra det. De får akta på sig, eller hur? Vi ska inte akta på oss.